Mitt i Vasastan utvecklar Hemsö just nu en ny modern gymnasieskola. Gymnasieskolan kommer att bli ett campus med tre skolor samlade under ett och samma tak. Vi är färdiga om först ett år, men redan nu så tänkte vi ge ett litet smakprov på vad som komma skall. Just nu står vi i vad som ska bli ett av de toppmoderna klassrummen. Hemsös hållbarhetsfokus för kadetten är återbruk. Det jag till exempel har i handen är bortvirat övergolv som vi nu använder som fyllnadsmassa på andra ställen i huset. Ja, och även inom skolornas utbildningar så kommer det vara ett bra hållbarhetsfokus. Och nu befinner vi oss i det vi kallar för husets hjärta, den gemensamma ljusgården. Här kommer elever från samtliga skolor att kunna träffas via en modern reception och det underbara kafétorget. För att inte tala om det pampiga skolbiblioteket som håller på att byggas här bakom oss. Och på tal om att träffas. Nils, vad är det som kännetecknar ett Hemsö-projekt som kadetten? Just i det här projektet tror jag handlar väldigt mycket om långsiktighet och hjärta. Långsiktighet för Hemsö är en väldigt långsiktig ägare av den här fastigheten. Och vi kan göra smarta materialval från ett livscykelperspektiv. Och hjärta handlar ju väldigt mycket om det som kommer hända i lokalerna. Det är passande för vi står i skolans hjärta just nu. Och det är verksamhet som är väldigt viktig och det är också så vi på Hemsö engagerar i de projekten vi gör. Som ni ser har vi lite slutfix kvar innan vi är redo för invigningen av Campus Vasastan 2022. Ni är varmt välkomna åter. Vi ses!